Nu ska jag köra lite. Måste preppa backen med lite diskmedel och vatten. Sen vallar jag med vallar med blå vallar, den hårdaste jag har. Då blir det jäkligt bra glid faktiskt. Just de här AstroTurf-mattorna är sjukt bra glid med diskmedel och vatten och blå vallar. Ska se, kör lite. Man behöver blöta upp i laget lite för det blir sjukt torrt. Sådär ja. Sådär. Det går bra. Jag ska köra.